Vad är det där för fucking ljud? Hallå? Jo. Vad gör du? Jag är i Fortnite. Jag kommer få typ 100 järn av det här. Men det här är riktiga livet? Nej, det är Fortnite. Varför gör du en sån här video? För att jag vill ha views. Hallå? Så vad gör man i Fortnite? Man dödar folk, man bygger material, eller man får material för att bygga. Och så dödar man folk och kommer Victory Royale, vinner han hela skiten. You know what I'm saying? Okej. Okay. Och jävlar, kolla! Ah, shit. Vad är det? Kundvagn. En kundvagn? Vad gör man på den? Fuck gör du, Theo? Jag dansar. På en kundvagn? Ja, vad fan tror du att man gör på en kundvagn? Kom nu, har du saker i den? Kom och skjut på nu för fan. För jag är sämst på Fortnite. Jag kan inte vinna i en fight. Jag skjuter mina shotguns skott. Men jag kan inte träffa någon. Tror du också? Nice. Oh shit! Wow! Theo! Christian, I got you! Hjälp mig! Fuck gör du? Jag restar dig! Så då håll handen framför mig! Det är som att resta det här spelet! Ge mig fucking first aid! Jag behöver gå till doktorn! Du måste bli restad först och sen får du first aid! Jag måste till doktorn! 100 HP och 100 kyl måste gå av. Inte! Jag känner mina organ blöda! Vänta, en sekund till! Så! Vad den gjorde du? Jävla häxa, jag känner inget mer! Det är så det här spelet fungerar. Ah! Theo, det är bara du och jag kvar. Sorry.